Tjo allihopa, varmt välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med er ute där, för det är det mest helt enkelt. I dagens video ska jag skicka iväg lite sommarhälsningar på min YouTube-kanal. Och den första av hälsningen heter Alexander. Tjo Alexander, hoppas att allt är bra helt enkelt. Och sen vill jag också hälsa till en som heter Alex. Tjo Alex, hoppas allt är bra med dig också. Och sen vill jag hälsa till en person som heter Moa. Tjo Moa, hoppas att allt är bra med dig också. Och sen vill jag hälsa till en person som heter Miljan. Tjo Miljan, hoppas att allt är bra med dig också. Och sen vill jag hälsa till en person som heter Sigge. Tjo Sigge, hoppas allt är bra med dig också. Och sen vill jag hälsa till en person som heter Emil. Tjo Emil, hoppas att allt är bra, att det är bra du också. Och sen vill jag se en person som heter Joakim. Tjo Joakim, hoppas att allt är bra med dig. Och ja, helt enkelt. Och jag hoppas att ni får en fantastiskt trevlig sommar. På vad ni som jag önskar till. Och är alla såklart och andra också. Så syns i nästa video. Hejdå!